Från Karlavagnar i P4 och busringar i P3 samlas vi nu runt lägerelden. Ja, den 1 juli. Och värme på de flesta håll, tack och lov, mitt i sommaren. Det gör ju att vi då tillsammans kan få njuta utav varma sommarnätter, förhoppningsvis ända fram till sena augusti. Här först med Kajsa Stina Åkerström. Du, jag undrar bara varför du log genom glaset du höll mot din mun. Den där kvällen när vi träffades, det var kanske ett misstag av mig att ta kontakt med dig, men det kändes som vi setts någon gång förut. Vi växlar några ord, några trevande frågor om vad vi gör när vi inte är här. Men jag fick aldrig klart på mig om du var intresserad eller ej. För alla blickar som du gav gjorde mig förvirrad. Och var ditt leende en vink om att du ville någon mer? Är det allvar eller lek? Jag bara undrar, för jag vill inte bli besviken mer. Det händer att jag går dit ibland när jag känner för att varva ner och kanske hitta någon att prata med. Och där står du och ler mot mig. Jag går fram till dig och jag märker hur det upprepas igen. Vi växlar några ord, några trevande frågor om vad vi gör när vi inte är här. Men jag får aldrig klart om du är intresserad eller ej. För alla blickar som du ger gör mig helt förvirrad. Och är ditt leende en vink om att du vill mig någon mer? Är det allvar eller lek? Jag bara undrar, för jag vill inte bli besviken mer. Jag söker inte efter något kärleksäventyr. Jag är rätt nöjd med det liv jag har. Men du har något som gör mig tankspridd och yr. Och jag fastnar i ditt nät ju mer jag försöker ta mig ur. För dina blickar som du ger gör mig helt förvirrad. Och är ditt leende en vink om att du mer. Är det allvar eller lek? Jag bara undrar, för jag vill inte bli besviken. Stina Åkerström, alla blickar du gav. Ja, det är Bobo Olsson som har valt den här och dryga 90 stycken låtar till i natt. Jag sa vi Johan Lunner som är tekniker och jag heter Claes-Johan Larsson. Och till att börja med den här natten i P3 och P4 så ska vi gå igenom första juli. Vi ska grundligt gå igenom första juli, åtminstone för 40, 30, 20 och 10 år sedan. Vi har tagit en titt på den amerikanska Billboard-listans första plats. Och såg hur det såg ut där, ja nu först, då för 40 år sedan då Kitty Allen låg på första platsen.